Under förra veckan så meddelade hovrätten sin dom i Tove-fallet. Idag ska jag och advokat Anton Sundberg prata om fallet. Häng kvar! Välkomna tillbaka till Advokatsnack! David Massi här och advokat Anton Sundberg. Jajjemen, tillbaka igen. Tillbaka på kanalen. Jajamän. Du Anton, vad ska vi prata om idag? Tove-fallet. Och det har ju diskuterats mycket i media. Det har blivit mycket reaktioner på det. Så vi tänkte att vi ska gå igenom det här. Egentligen från från A till Ö och se mm. vad var det som hände här? Då lite kortfattat kan man säga om Tove-fallet. Det är att en tjej påstås då ha mördats utav två andra tjejer. Det här prövades av tingsrätten. Mm. Tingsrätten kom fram till att båda de här tjejerna som, som åtalades eh, mera också dömdes för mord till livstidsfängelse. ser Och mera så överklagades den här domen till hovrätten som ändrade tingsrättens dom så att en av tjejerna dömdes för mord medan den andra frikändes från mordet. Men innan vi kommer in på det, jag mm. tänkte att vi skulle prata lite grann om beviskravet i brottmål. Hur, hur kan det komma sig att vi har en situation där vi eh, i tingsrätten dömer två personer för mord och sen i hovrätten får en helt annan utgång där bara en doms förmord och den andra frikänns. På ganska liknande bevisning också. Jag tänkte att Anton, att du får gärna förklara lite grann. Hur ser beviskraven ut i, i brottmål? Jo, beviskravet är ju att för att kunna dömas för brott så krävs det att det är ställt bortom rimligt tvivel. Det tror jag de flesta har hört, den frasen. Mm. Bortom rimligt tvivel, det är det högsta beviskravet vi har. Mm. Man kan ju vara på sannolika skäl misstänkt mm. för brott. Det kan finnas skälig misstanke som är den lägsta misstankegraden. Mm. Men ställt bortom rimligt det är det som behövs. Mm. Man kan säga att beviskravet brukar formuleras på tre olika sätt. Det ena är att det ska vara styrkt. Det andra är att det ska vara ställt utom rimligt tvivel. Och ett tredje sätt att beskriva beviskravet i brottmål, är att det ska vara praktiskt taget uteslutet att det mm. kan ha gått till på ett annat sätt än det sätt som åklagaren påstår. Mm. När man då tittar på beviskravet i brottmål. Är beviskravet hundraprocentigt? Krävs det hundraprocentig bevisning? Får det inte finnas någon möjlighet att det kan ha gått till på ett annat sätt? Eller hur ligger det till där? Det behöver inte vara helt hundraprocentigt. Det kan finnas någonting litet. Mm. Men... Det är väl så, det är väl så liksom, att hade vi haft ett hundraprocentigt krav på bevisning i, i brottmål så... Ja, då hade I ingen princip... blivit dömd. <laughs> Exakt. Ingen <laughs> hade kunnat dömas för, för brottet. För det finns alltid någonting man kan ifrågasätta. Precis. Men samtidigt, om vi hade haft ett lägre beviskrav än det vi har idag så hade det kunnat få väldigt fatala konsekvenser för andra, nämligen personer som kanske inte har begått brotten. Exakt. Oskyldiga hade kunnat dömas i betydligt större utsträckning än vad som sker idag. Det ska understrykas att beviskravet som vi har i brottmål idag utesluter inte möjligheten eller risken för att även oskyldiga kan dömas men den minimerar i vart fall mm. risken för att oskyldiga kan dömas. Det här innebär också att skyldiga personer, personer som faktiskt har begått brottet mycket väl kan frikännas på grund av att vi har så pass höga beviskrav. Man vill kunna döma mm. de som har begått brott. Mm. Men man vill ju inte heller att oskyldiga ska kunna dömas och mm. eventuellt hamna i fängelse. Mm. Så då får man ju försöka avväga det här och hitta en så bra nivå som möjligt, mm. där man har en effektiv brottsbekämpning, men där man har det rättssäkert och att oskyldiga inte drabbas. Mm. Man, det är alltid vanskligt att prata uh, om beviskravet i procent. Men mm. man brukar säga att beviskravet i brottmål ligger någonstans mellan 95 till 97 procent. Mm. Ungefär så brukar man säga. Det är det beviskrav som ställs för att man då ska ha nått beviskravet ställt utom rimligt tvivel. Så inte 100 men nästan. Nästan hundra. Precis. Okej, okay. du jag tänkte att vi, vi hoppar in i Tove-fallet. Väldigt kortfattat mm. kan man säga att att eh, tingsrätten baserade sin dom väldigt mycket på en av de här tilltalades uppgifter eh, en av de tilltalade berättade nämligen att hon hade tagit ett strypgrepp på Tove hon berättade också att den andra tjejen, den andra tjejen som också åtalades hade hjälpt till med att hålla fast Toves händer när detta skedde. Hennes invändning det var att hon inte hade för avsikt att döda eh, Tove och eh, hennes försvarares invändning var också att det inte var dödsorsaken. Det var inte strypgreppet som ledde till att Tove dog. Och det här prövade tingsrätten. Man kom fram till att Tove hade dött på grund av den här kvävningen. Det vill säga strypgreppet var orsaken till kvävning och sedermera att Tove avled. Och man kom också fram till att den andra tjejen hade också gjort sig skyldig till mord baserat på den här första tjejens uppgifter. Mm. Nämligen att den första tjejen hade berättat om att den andra tjejen hade hållit fast hennes händer när det här skedde. Och tingsrätten kom också fram till att båda hade uppsåt den ena hade avsiktsuppsåt, alltså ett direkt uppsåt att vilja döda den här tjejen och den andra tjejen hade insiktsuppsåt. Hon insåg att det som höll på att hända var att den här tjejen skulle dö när hon höll fast händerna på den här tjejen. Tingsrätten kom också fram till att påföljden för båda de här tjejerna var livstidsfängelse. Det här överklagades Precis. och hovrätten delade inte tingsrättens bedömning. Nej, för Göta hovrätt då, mm. när de avkunnade dom, så dömdes ju den ena tjejen mm. då till 16 års fängelse mm. för mord mm. istället för livstidsfängelse. Och den andra tjejen då, hon frikändes ju för mord. En stor fråga inför hovrättsprövningen, det var vad Tova hade dött av. Var det på grund av kvävning eller var det på grund av andra orsaker? Mm. Och det åberopades nya rättsläkare som uttalade sig om huruvida dödsorsaken var kvävning eller om det berodde på någonting annat. Hovrätten gjorde samma bedömning som tingsrätten att eh, dödsorsaken eh, var kvävning. Mm. Alltså hon dog på grund av kvävning, men man lägger också till att andra orsaker kan ha bidragit till döden, men mm. huvudorsaken var kvävning. Det var det eh, hovrätten också kom fram till. Kvävningen berodde på ett visst handlande. Exakt. För då var ju frågan, vem har gjort vad? Mm. Vad är det som faktiskt har hänt här? Mm. Att efter att ha bestämt att, okej, okay, kvävning, då är ju mm. frågan, vem har vem har strypt? Vem har kvävt? För det är det som behövs för att kunna döma någon till brott. Den ena personen då, det var ju en person som faktiskt dömdes för det här också. Mm. Och det var ju den person som hade faktiskt lämnat uppgifter och som hade beskrivit händelseförloppet. Exakt. Det var ju en berättelse som bestod i en strypning. Mm. Och som bestod i vad som hade hänt i det här badrummet. Man kan ju lägga till här, mm. att i tingsrätten så påstod den ena tjejen att eh, hon hade strypt och sen hade den andra tjejen också hållit fast mm. medan den andra tjejen hon sa att hon låg och sov mm. när det här hände mm. och samma berättelse lämnades i, i hovrätten det vill säga man hade inte ändrat någon berättelse i hovrätten fortfarande påstod den ena tjejen att hon hade strypt och att den andra hade hållit fast händerna Medan den andra tjejen sa jag låg och sov mm. Man kan säga att hovrätten kom fram till samma bedömning som tingsrätten när det gäller vad som har hänt. Det vill mm. säga att den här tjejen har strypt eh, Tove och att Tove då avlidit mm. på grund av strypningen. Mm. Och att hon också haft uppsåt. Mm. Men man gjorde en skillnad på vilken typ utav uppsåt som eh, den här tjejen hade mm. när hon tog det här stryptaget på, mm. på Tove. Mm. I tingsrätten kom man fram till att hon haft avsiktsuppsåt. Hennes avsikt var att döda Tove mm. medan hovrätten kom fram till att hon var likgiltig inför eh, att hon då skulle dö. Det här har ju delvis en betydelse för straffet mm. eftersom man säger att egentligen livstidsfängelse är ju ofta avhängigt mm. avsiktsuppsåt och likgiltighetsuppsåt så ska man komma ner. Okay. Då ska man ha ett lägre straff. Men också ska man ha med sig att utgångspunkten för straff vid mord mm. är ju 16 år och då krävs det ju försvårande omständigheter för att komma högre än så här. Mm. Den här personen som döms. Mm. Hon har ju faktiskt lämnat ganska liksom allvarliga uppgifter om sig själv. Mm. Och så pass ingående uppgifter att det gått att utreda brottet enklare. Mm. Så då får ju hon en viss rabatt. Hon har medverkat till utredningen av egen brottslighet. Precis. Mm. Man kan väl väldigt, väldigt kort sammanfatta Skillnaden mellan tingsrättens eh, liksom straff, det vill säga livstidsfängelse och hovrättens straff på 16 års fängelse. Mm. där dels att det var fråga om likgiltighetsuppsåt istället för avsiktsuppsåt och dels att hon hade medverkat i utredningen av egen skuld. Mm. Och därför så skulle hon då inte dömas till livstidsfängelse. inte heller 18 års fängelse som är det liksom högsta tidsbestämda straffet utan till normal fallet utav påföljd för, för mord, nämligen 16 års fängelse. Den andra tjejen däremot, hon frikänns ju. Ja, och det, och vad, ja. vad, hur, hur kan det komma sig att hon i, i tingsrätten döms för mord till livstidsfängelse och här i hovrätten helt frikänns från eh, brottet då, mm. mord? Ja, och som sagt utgångspunkten där, mm. det är ju att de uppgifter hon har lämnat de framstår ju för hovrätten som otänkbara. Och Det gör det ju ännu mer speciellt. För mm. Det säger de ju rakt ut i domen, att det är otänkbart att det går till på det sätt som hon har beskrivit här, i vissa mm. delar. Men, man säger också att i brottmål, så mm. är det inte tillräckligt för en fällande dom, att berättelsen inte stöver, stämmer överens med vad som är bevisat. Det räcker inte ens att det är uppenbart felaktigt. Alltså, man kan ljuga egentligen hur mycket som helst, mm. men det räcker inte för att kunna döma någon. Det räcker inte heller att bevisa att man inte har till exempel legat och sovit under den här tiden. Det behövs mer. Det behövs någonting aktivt som visar att man faktiskt vi har hade gjort ju det här. mer. Vi, ja. hade ju, vi hade ju den medtilltalades uppgifter i det här fallet. Vi hade ju den medtilltalade som berättade om att hon, den andra tjejen också hade hållit fast händerna mm. på eh, brottsoffret. Precis, och det, är ju, det säger man ju här också. Att det är främst den medtilltalades uppgifter mm. som läggs till grund för bedömningen mot den frikända. Mm. Och de här, de kan man inte riktigt lita på. Och dessutom, i det här fallet, så har man missat en del saker, menar hovrätten på. En del saker som skulle kunna varit bra för att kunna utreda vad det är som har hänt. Att, till exempel, de två misstänkta aldrig rättsmedicinskt undersökta mm. i samband med att de frihetsberövades. Det hade ju kunnat ge svar kring eventuellt DNA under naglar eller ja, liknande saker som visar på att man faktiskt har gjort någonting handgripligt. Mm. Man gjorde heller ingen rekonstruktion. Och en rekonstruktion, det är mm. helt enkelt att man på något sätt, man åker till platsen, man iscensätter det som har hänt. Mm. Och på det sättet så kan man få reda på, är det möjligt att det går till på det här sättet? Kan mm. man stå på det sättet i det här utrymmet? Går det liksom att nå dit där man påstår att det har hänt? Men det har aldrig gjorts. Så då vet man ju egentligen inte om mm. det som, som den andra tilltalade påstår okay. har skett, om det är möjligt. Kan man sammanfatta det på det sättet, Anton, att anledningen till varför den andra tjejen frikänns från mord. Mm. Det för att man inte kan basera ansvaret för henne på den medtilltalades uppgifter och också på grund av att det fanns brister i utredningen. Det fanns ingen rättsmedicinsk undersökning på henne eller på någon av de tilltalade och det fanns heller ingen rekonstruktion. Mm. Nej, det låter som en utmärkt slutsats tycker jag. Ja. Och vad, vad tycker man om det här då? Är det här en rimlig utgångspunkt? Eller tycker man att den är man läser ju i media mm. nämligen. I media så har de, ju, de här två tjejerna beskrivits något enormt mm. med både namn och bild i media mm. där man har utmålat dem mm. egentligen som två mördare. Mm. Och här nu då i hovrätten så är en helt frikänd från mm. mordet. Medan den andra döms förvisso, men straffet sänks markant mm. till ett tidsbestämt 16-årigt straff. Mm. Och det är många som förutsåg den här utgången faktiskt. Mm. Det, det finns ju flera journalister då, som har varit där under dagarna som har sagt att det inte är inte helt omöjligt att det skulle kunna bli så här i hovrätten. Mm. Eftersom att bevisningen mot den ena egentligen inte var så stark. Jag vet, jag vet att uh, Giver Persson uh -huh. hade tydligen gått fram och viska lite lätt till en utav försvarsadvokaterna och sagt “du har rätt”. <laughs> ja. och det här har jag fått bekräftat av den försvararen att det hände på riktigt. Okay. Ja. <laughs> har man G.W. på sin sida, då vet ja. man att då är man rätt ute. <laughs> ja, antagligen. Och, och det var dessutom den tjejen som också frikändes. Det var okay. hennes försvarare som man hade gått fram och viskat till. Ja, vad tycker ni? Tycker ni att hovrätten kom fram till en korrekt slutsats som frikände den ena tjejen och dömde den andra tjejen och sänkte straffet för den andra tjejen från livstidsfängelse till 16 års fängelse? Eller tycker ni att tingsrätten gjorde rätt? Tyck till i kommentarsfältet och säg vad ni tycker om den här domen. Ja, det var väl allt egentligen va? Jag tror det. Nu går ja. vi och förbereder en ny vecka i domstolarna. Ja, jag tror det. Ja. Jag hoppas att ni tyckte att avsnittet var intressant. Tryck på den här gilla-knappen i så fall. Och glöm inte att prenumerera på den här Youtube-kanalen. Tack för idag. Vi ses snart igen. Mm. Då ska vi ha ett intro, ja? Ja. Vad ska vi ha för intro? Innan jag trycker stopp. Mm. Mitt namn är David Massi. <här> mm. Okej, okay, jag, jag kör.